Tjena, hej! Är ni här igen? Joel. Dykinstruktör, surfare, massör, waterski instructor. Jag är faktiskt i Penang nu. Malaysia. Ja, vad gör jag då på min fritid? Jag kör lite PowerPoint-presentationskonsultering. Professionellt och privat. Jag har faktiskt ett multiploy wifi-meeting på gång. Svåra grejer här. Oh, hello! How are you doing? Good? Business? Yes? Oh, français, voulez-vous? Je la passe sans soin. Oh. Ah, comment est-ce que tu tiens? Ma carrière, est-ce que tu es la banane? Allez, c'est ma semaine. Ah. Men tjena, gurra! Härligt! Ja visst, 35,5 ligger den uppe på. Ja visst, inga problem. Hello! Hello! Where? The business, it's no. It's the Google site is... Ja, det är ganska svåra grejer. PowerPoints, presentations, skulptering.